Här är bilden av Big Brother som retar upp Indien och även brittiska tv-tittare. I dokusåpan utsätts Bollywoodstjärnan för rasistiska påhopp. My name is Shilpa. Jackie, well, get that right. Well, then get it. It does, you don't need to understand it. It's not a sentence. It's a name. Shilpa. You know what? I'm not going to call you Nish. What's this? I don't need this, honey. I'm fine, thank you. Andra deltagare ifrågasätter hennes sätt att äta med fingrarna. Is that what they do there in India, eat with the hands? 31-åriga Shilpa Shetty är en stor filmstjärna i Indien och inte så känd i Storbritannien förrän nu. Tidningarna toppar med tv-skandalen och rekordmånga 13 000 tittare har klagat till den brittiska motsvarigheten av granskningsnämnden. Även premiärminister Tony Blair har kommenterat händelsen i parlamentet. I would agree entirely with the principle that he has outlined, which is that we should oppose racism in all its forms.